Vi är kvar inne i storstan och idag ska vi träffa Adam och Johanna. De hänger här borta. Och de håller på och bråkar över den här soffan som står bredvid dem. För att de är nyinflyttade och ska försöka få den här soffan upp till sin nya lägenhet. Men det går inte så bra. De håller på och bråkar lite grann nu om hur de ska få den upp. Det är första gången de flyttar ihop också. Så de är lite stressade över det kanske. Just den här soffan som är jättetung så de inte lyckas få in genom dörren. Johanna är jättearg för att hon tycker att det borde vara hur lätt som helst för de här två att släpa upp den för trappan. De har nämligen ingen hiss i lägenheten, gissar jag. Adam, han tycker att det ska finnas en bättre lösning än att släpa soffan. Och han behöver hjälp att övertala Johanna innan hon halshugger honom. Och kan vi reda ut det här? Johanna är jätteupprörd, tycker att Adam är helt hopplös. Hon har hört vad vi har pratat om. Och hon tycker att Adam är lat helt enkelt. Det är hennes problem. Tycker att han är allmänt... Ja, han borde skärpa till sig, tycker hon. Och de har hyrt en flyttfirma för att hjälpa till med möblerna, men de glömde soffan, så att det är upp till dem att få in den i lägenheten nu. Det är en liten möbel, tycker hon. Borde man orka lyfta? Ja, ta det själv, Johanna. Det går nog jättebra. Om hennes pojkvän tänker lata sig så får vi lösa det själv, tycker hon. Ja, kanske. Så hur får vi upp soffan till lägenheten? Liksom, om jag hade fått bestämma, hur hade jag gjort? Hissa upp med ett rep. Briljant, säger Johanna. Vi kör på det. Och du kan få in den hur smidigt som helst. Jag är inte helt säker på det faktiskt. Men okej. Hur stora är fönstren? Mitt i ett sambobråk här. Det känns ju superbra. Johanna tror att hon har sett någon slänga ett rep i en soptunna här runt hörnet. Så vi går och tittar där och ser om vi hittar det. Och nu ska vi alltså dumpsterdiva. Det låter ju jättekul. Inget rep här. Här. Men där har vi det. Adam tycker, ja, det kanske är en ganska bra lösning ändå. Så han ska knyta en knut. Vilken lägenhet är deras, kan man ju undra. Hur ska de få in soffan? Jag antar att de har franska balkonger, men hur ska de få in soffan, undrar jag. Adam verkar inte vara så himla haj på knutar ändå, vilket känns lite läskigt. Han vet hur man knyter ett rep runt en soffa. Gjort det tusentals gånger. Tusentals, jag tror absolut på det, Adam. 100%. Men han viskar sen att du, jag vet inte om man knyter en knut. Men han är lite rädd för Johanna efter den här dagen, så att han vågar inte säga det. Är det inte skumt, by the way, att den här känner inte Johanna? Vi har också en Johanna i Jordvikstallet. Vi har ju haft lite problem ibland med karaktärer med dubbla namn. Jag vill inte säga att det är problem egentligen. Det är bara slank ut, typ. Men det kan vara förvirrande ibland då karaktärer heter samma sak. Han säger att jag ska få en grym belöning om jag hjälper honom med det här. Så jag knyter repet runt soffan. Medan han distraherar Johanna så hon inte ser att jag så knyter. Och där hissar vi upp soffan. Åh, herrejösses. Men! Den är ju för stor! Den går inte in! Fördömda soffa, säger Adam. Ja. Går inte in genom fönstret. Det kunde man ju sätta ut bara med att titta upp, men okej. Planen var galant, men nu har de provat precis allt. De får inte in soffan i hemmet. Så det får klara oss utan den, men de har en fantastisk fåtölj ändå. Och han vill titta på dagens match i hans nya lägenhet. Ja. En belöning lovade han faktiskt, för jag knöt ju den här knuten utan att Johanna såg. Och han säger, du kan ta soffan! Jättebra idé! Och här står jag och bara, ja. Sure, en soffa! Och vad ska jag med den till? Så de bråkar vidare. Och jag får en soffa i min ryggsäck. För framtida bruk, står det.
Och Jurassic City kom ju till det här spelet för ganska många år sedan vid inspelningstillfälle. Jag tror att det har gått kanske 5 år sedan man fick den här soffan för första gången. Och då kan man ju kanske lista ut att det fanns en tanke från början som sen bara aldrig utfördes. Så vi får nog stå ut med den här soffan i ens garderob för all framtid. Framtid som någonting annat händer. Så jag ska lägga in den här med garderob. Så den ligger i fliken för saker. Där kan den ligga och ruttna vidare. Och så får vi se ifall den får användas någon gång i livet. Så på något sätt ska jag nu släppa iväg den här soffan som var så otroligt tung. Men det gör inte mig någonting. Den ligger i min ryggsäck. Så jag märker ingenting alls. Så jag ska gå och lägga in soffan i min garderob. Och sen ska vi tillbaka hit igen. För fler äventyr.